Tjenare och välkomna till Hubbens komma framöver med tilltugg. Ja, alltså jag har ju inte lagt ut den första episoden med Hubbens komma framöver med tilltugg, så jag har inte fått några alternativ till namn på den här serien av små episoder. För i första avsnittet så frågar jag ju er. Men när jag har gjort några episoder så kommer jag börja släppa de här små tilltuggsepisoderna, om man säger så. Så då kanske vi får, eller jag kanske får ett nytt namn jag kan sätta på det. Det är inte, jag tycker Hubbens komma framöver med tilltugg, det låter så jäkla kul. Skitsamma, det är nummer 2, episod 2 på Hubbens komma framöver med tilltugg idag. Och jag måste säga, dagens tilltugg är ett jäkla gott tilltugg alltså. Man får inte vara rädd för lite kalorier, om man säger så, när man smackar i sig det här komma fram tilltugget. För det är det. Det är lite kalorier i och lite fett och så. Men det är så gott. Det är så jäkla gott alltså. Jag måste verkligen säga att jag har ju provat det här nu innan såklart. Och testat det. Och jag måste säga, fasen vad gott det var. Så jäkla gott. Men vi har ju alla olika smaklökar. Det är inte säkert att just du tycker att det är så jäkla gott som jag tycker. Men jag tycker att det är jäkla gott. Och i den här lilla rätten så är det väldigt mycket sälta. Salt. Och så är det lite sötma också. Så det är salt och sött. Och salt och sött, det plockar fram smakerna ur biran som vi dricker till. Lite extra, alltså bäskan på en öl. Det har ni säkert känt ibland när ni tar en klunk öl till någonting ni äter. Så vad ölen smakade bäst. Man kanske har haft fel kombination där lite. För viss mat kan ju plocka fram väldigt mycket smak i en öl. Och så kanske man tycker att, vad konstig ölen smakar. Men det är ju så det fungerar när man liksom kombinerar dryck med olika maträtter. Och det är ju inte bara öl, utan det gäller ju allting. Speciellt vin. Jag skulle säga ändå mer vin. Där är det ju faktiskt, jag personligen är värdelös på att kombinera vin med olika rätter. Alltså vi alla vet ju att rödvin, det passar bra till kött, och vitt vin till fisk och så vidare. Men det finns ju så himla mycket mer. Nu ska vi inte gå in för mycket på det. Dagens bira som jag har valt till det här lilla rätten, det är en belgisk Leffe. Och det är en ganska ljus, trevlig öl. Passar jättebra till dagens rätt. Men jag tänker så här, vi kollar in lite vad jag har gjort för någonting idag. Vi kör, så får ni hänga med. Thank you.
vad tror ni om dagens rätt? Alltså jag har redan testat det, så jag vet ju att det är jättegott. Nu ska jag ta och ställa det på bordet här. Vi ställer den där, tänker jag så. Jag måste säga, det ser jättegott ut. Alltså, den här rätten är ju perfekt att göra om man ska ha besök. Om man ska ha lite vänner på besök eller vad som helst. Eller till terrassen utanför husbilen. Det kommer lite kompisar och ska dricka lite bira. Fan, släng ihop det här. Och så bjud på detta. Alltså, det blir en femma, jag lovar er. Det blir så bra. Vad jag har gjort nu då. Ni har ju sett det. Det är vanliga prinskorvar. Man delar dem på mitten. Man skär till några brödbitar. Och så fyller man korven med söt stark senap. Ner med brödbiten. Och så en liten baconskiva runt. Och man kan dela en bacon längd på två. Och så räcker det gott och väl. Jag sticker en pinne i också. Så det är väldigt lätt att... Lite lättare att äta det. Då behöver man faktiskt ingen kniv och gaffel. Utan då kan man ta en halv tugga och sen ta man resten så att säga. Och jag måste säga att jag tycker detta är jättegott. Fördelen också då med den lilla brödbiten i det är att den blir väldigt, väldigt knaprig på ute på ändarna. Så blir den jätteknaprig och god. Och det gör ju liksom att det knastrar lite gott i munnen när man liksom, det blir lite... knaprigt när man ska äta den här lilla tilltugget. Så ja, men det är perfekt. Alltså baconet, den har sältan, senapen har sötman och så korven lite fet så, samtidigt som baconen också är lite fet så. Ja, men det gifter sig, tror jag. Och jag är ganska säker på att det gifter sig tillsammans med den här biran med, så vi ska testa det nu. Vi öppnar den här läffen. Men läffe har vi ju druckit allihopa, tror jag. Leffe har en jäkla god... Där fick jag en fin skumkrona. Ser ni den där? Ha? Titta, vad fint. Och den har en fin färg. Jättefin färg. En god bira. Vi ska smaka lite före, tycker jag, på bira. Jag vet inte om jag har sagt det förut, men jag tycker nästan att det är lite salmiak eller vad heter det? lite salt, lite lakrits menar jag. Den är god. Nu har man ju smaken här. Nu ska vi ta en sån här liten god, ett litet gott tilltugg. Jag tycker de är så fina. Ha, tycker inte ni också det? Titta så fina de är. Så jäkla perfekt. En liten savett gör ingen. Ja, så gott det är. Lite läffet det där med. Det blir ingen smakexplosion tillsammans med läffe, men man känner att det blir lite, alltså de smakerna som finns i ölen, de förstärks lite grann, definitivt, med hjälp av det här salta baconet. Det tycker jag är gott. Det tycker jag är jättebra. Här har jag ju alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken färdiga sådana med bacon. Och så blir det 2 stycken över som jag inte baconen räckte till. Så jag kommer bli proppmätt på det här. Det är ju som värsta middag. Men liksom tänk er att göra det här. Om ni nu är ett par till exempel. Och så känner ni fan vi får något lite göttigare ikväll. Ska vi köra lite prinskorv med bacon? Och ett tips då, en husbilsugn är ju inte kanske som en ugn hemma i villan, men jag måste säga, det blir super.
Det blir ju baconen blir bränd, korven blir bränd, brödet blir bränd, alltihopa. Så det funkar jättebra i ugnen i husbilen. Kravet är ju dock att man har en ugn i husbil, annars kan man inte göra det. Jag tror inte att det går att göra detta i Omnia-ugnen. Men har ni en Omnia och ni vill testa, så varsågod gör det och så tala om för mig om det funkar. Det hade varit jätteintressant att veta, men jag tror inte att det funkar. Det blir ju lite grillyta. Det viktiga är ju också när man använder en ugn i husbilen som går på gasol, det är att man lyfter upp pannan, eller vet du det? Att man lyfter upp den och sätter den så högt upp som möjligt. Den högsta värmen, den är alltid högst upp i ugnen. Inte där nere där brännaren är som man kan tro. Det är inte där det är varmt. Utan varmt är det högst upp. Så upp med den och så får man en rejäl bra grillyta. Det går ju bara rätt upp och så pang rätt ner på den här pannan så att säga. Så upp med den så högt som möjligt. Och så 250 grader. Och så när ugnen är varm så vrider ni ner den till 225 grader. Och så 15 minuter, då blir det perfekt. 15 minuter, högst upp i ugnen och så se till att det är varmt. Det är så enkelt. Det är så enkelt. Det är tre ingredienser. Korv, en liten brödbit och så ett bacon. Så simpelt. Och det går fort också. Även om jag har speedat upp det lite nu så går det faktiskt väldigt fort att göra det. Och det blir inte massa slask och skit efteråt utan lite förberedelse om man lägger bacon och sådana grejer. Och så bara smackar man ihop det. Och så lite papper och torkar sig om fingrarna. Och sen tvätta händerna och så liksom bara sätta sig och vänta. Ja, men det är så jävla enkelt. Skål på er nu. Och tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Nästa avsnitt så blir det en helt annan tilltugg. Ett helt annat tilltugg. Så missa inte det. Och sen avsnittet därefter så blir det ett väldigt speciellt tilltugg skulle jag säga. Så missa inte det heller. Det är tur att inte har det illa det. Jo, det gör han ju. Han älskar det. Han älskar korven. Men nu har han somnat längst in i sängen där borta. Han har kröpit upp i hörnet på sängen och där ligger han och sover nu. Men nu ska jag kolla på Idol. Hej då. Vänta, här är min lampa ju. Den har jag glömt att ta med min lilla batterilampa. Vilken färg ska vi ha? Vi tar den. Den är lite ljusa och sen när det blir kväll så tar vi den som är lite mer porrig av sig.